här står jag med någonting riktigt häftigt i min hand. En del av våren kan vi väl direkt säga. Vi ser påskliljan i den lilla formen, den lilla tätta tätten. Och bredvid en otroligt vacker iris. Ja, man skulle kunna tänka sig att det här var en liten förlängning på det underbara OS-et med de svenska färgerna blått och gult. Men vi får nog ändå säga att det är ännu bättre när det kommer ut i rabatten. Och det här är då växter som klarar lite frost också. Så vill man sätta dem på trappkanten redan nu, kanske på gravvården eller där man nu vill ha lite extra färg, så går det alldeles utomordentligt att transplantera ut dem från sina krukor. Man kan också hitta fler växter som hör hemma i den här gruppen. Här har vi en av de här sorterna som vi ofta här i vårat land Sverige tycker att det är förknippat med djuren lite extra mycket. Och det är en hyacint. Vilket jag själv tycker är jättesynd, för att hyacinten har ju många värdebitar långt fram på vårkanten. Både i kruka och låda. Och inte minst när vi sätter ut den i trädgården. Kommer den sedan ner i marken, så är det också som så att den här kommer tillbaks år efter år. Även om det inte blir riktigt lika tät och vacker i blommen som nu, så blir det ändå en blomma och en underbar doft. Ja, tittar man vidare på vad man kunde erbjuda sortimentet just nu, så har vi också här några sorter som spinner vidare efter jul. Azalea är många som känner igen. Den stora pampiga, den här som kanske till jul var röd i färgen, övergående i rosa eller kanske en helt vit variant. För att få lite nyhetsvärde i det hela så måste jag säga att jag hittar en riktigt häftig en här. Kolla, en azalea med lite nytt stuk. Ja, blomman ser kanske lite sönderklippt ut, men samtidigt ska vi säga en azalea av lite moderna karaktär. Kompakt i sitt blad, fint fördelad blomma och fantastiskt lång blomningstid. Namnsorten heter Häckla, och Häckla är en sån här sort som vi gärna plockar in nu efter jul. Står utan problem någon månad i fönsterkarmen, och skulle man vilja plantera ut den i trädgården därefteråt så går det fantastiskt bra. Ja, visst var många av de här växterna vackra. En grupp av växter som i och för sig är väldigt vackra men också har en annan stor finess, så är det våra kryddväxter. Nu har de allra första gröna, saftiga kryddväxterna kommit in. De här är faktiskt odlade i en mycket bättre klimat än vad vi är vana med. Och det betyder att det är italiensk odlade kryddväxter. Som ni ser, täta, kompakta, underbart saftiga. Den här timjanen till exempel, som redan nu doftar precis som det normalt gör i juni-juli månad, kan placeras på fönsterkanten som en liten krukväxt under den här perioden som trots allt är lite kall där ute. Men så fort värmen riktigt återvänder så planterar vi gärna ut den i kryddgården. Timjan kan mycket gärna få en liten kompis i några andra sorters lite moderna kryddväxter. Och vi ser rosmarinen som är oundviklig hemma i köket. Och här kan den förstås stå där i kryddans plats och nyttjas som klippbar färskkrydda. Och därefter också flytta ut i trädgården. Det gör en snygg och trevlig liten kryddgårdskant under hela den resterande delen av sommaren. Vill man ha någonting annat som är saftigt grönt, också en kryddväxt, så är det den här lilla citronmelissen. Saftig grön, underbar doft. Perfekt i te. Om inte annat så kan det vara en trevlig dekorationsgrej. Inte minst på den lilla efterrättskanten där det bara måste ligga ett grönt blad i form av citronmeliss. Ja, även om det är underbart med kryddväxter så finns det ju en liten sak i sortimentet som nu är extra attraktivt. Och det är ju förstås vårens budbärare nummer ett. Och det är ju tulpanen. Tänk en underbart krispig tulpanbukett. Det här är väl ett vårtecken om något, hörni. Tulpaner, kolla! Tulpaner finns ju liksom i alla himlens färger och former. Kanske inte klarblå, men jag tror att det är väl liksom det sista färgen vi saknar. Många tycker om tulpaner för det här frasiga när man tar i det. Vi tycker om liksom den känslan lite grann som sandpapper. Och när vi har tulpaner här, då står de faktiskt utan vatten. De är helt torra. Och det är för att de inte ska stå och växa här och utvecklas. Det ska de göra hemma hos dig som kund. Så när du köper dem kan de vara lite mjuka, skälken ser lite ledsna ut. Men bara efter någon kvart i pappret och i nytt vatten, då är de jättefina. Och ja, vilken ska man välja då? Det är ju rent en smaksak. Men ett tips, sätt dem lite halvkallt vatten. Alltså jag säger inte iskallt eller halvkallt. Och en knivsudd potatismjöl i vattnet, stärkelse. Då får du fina tulpaner och då kan man göra en sån här fin bukett som jag ska göra nu. Häng med! När vi gör buketter, då använder vi den här gröna tråden. Den heter egentligen bast. Och varför vi har den är för den är så himla stark, så när vi knyter hårt kring en bukett så går den aldrig av. Och det är en väldigt lättnad för oss florister. Tulpanbukett. Nu ska jag lära knepen hur vi gör en riktigt snygg tulpanbukett. Vi ska inte börja med tulpanerna. Vi ska börja med det gröna. Och då brukar jag använda tre sorts grönt för att få lite roligt.
Och då sätter jag ner dem i handen. Lite grann som en grön bukett kan vi kalla det. Ganska nonchalant satt. Lite rufsigt men lite spännande. Och jag jobbar med stora blad som möter lite mer rafs. Och så tar vi det här gröna som jag tycker är så roligt. Det heter salal. Om våra kunder brukar glömma det så brukar jag säga, tänk på sallad, då glömmer ni det aldrig. Så, en grön bukett. Det här är starten för en jättefin tulpanbukett. Då fortsätter vi. Sen sticker jag ner tulpanerna i den här gröna buketten. Lite lagom. Fördela det här och där. Och så ser jag till att de hamnar ungefär i en spiral i handen. Om man inte lyckas perfekt med det, men en nybörjare, vet ni, det är ingen katastrof. Det gröna i botten är faktiskt viktigare. Vad ska vi ta? Vi kan väl ta en 7 tulpaner. Kan väl vara lagom. Och ni ser vad fort det går. För den här gröna manschetten jag håller i handen nu, det ger så fin stadga åt tulpanerna. Så liksom det blir en jättestor bukett av få tulpaner. Det är våra knep. Så, nu kommer nästa knep. När det är spetsiga blommor, då brukar vi kalla att de är aktiva. De är aktiva upp mot ljuset. De är som spjut uppåt. Passiva blommor, det är de här. Det är klumpar. De är inte spetsiga att enda dugg. Och det här är olvon som vi har i trädgården. De är fantastiska att ha i tulpanbuketter. Då sticker jag ner dem också. Men de passiva blommorna, klumparna, ska alltid vara lägre ner än de spetsiga. Så det blir som en fin, liten bollig botten kan vi kalla det. Och vi tar väl två kvistar. Titta, så här enkelt var det. Nu har ni en fin tulpanbukett med den gröna botten, de aktiva tulpanerna och de passiva bollarna längre ner. Så ska en riktigt fin tulpanbukett vara byggd. Och nu hörni, nu kan våren börja.